15-åriga Samet Yüksel lärde sig matte redan innan han lärt sig läsa. Och den 10 mars tävlar han i semifinalen i Talang. Matte-snillet Samet kan nämligen räkna ut tal supersnabbt. Och Nyheter 24 bestämde sig för att testa honom. Vi skriver upp 2 tal mellan 1 till 100 och därefter ska Samet multiplicera dem. Och sedan dividera dem med tal mellan 1 till 10 som vi också har skrivit upp. Nej, det här blir 401,742,75,73,75. Okay. 204,125. Nej, vad är det där? Kör kolla på uppsättningen. Sagt, det är inget fusk nu. Ja. Men Samets huvudräkningstest tar inte slut där. Som ett sista L-prov skriver vi upp ett tresiffrigt tal som Samet ska multiplicera med 2 konstant tills han kommer upp till 1 miljon. Ja, ska jag börja säga då? 1,404,2,9,48,5,3,8,9,6,1,8,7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 ,1,8,
matte. Men hur gör man då för att bli lika bra på matte som Samet? Går det ens? Kan du på något sätt förklara vilken metod du använder dig av när du gör den här avancerade huvudräkningen? Ja, så det är lite svårt att förklara. För det är så mycket som sker. Men om man liksom... Om jag tar typ en fråga 37 gånger 2 delat på 6. Då blir det så att jag liksom... Lite konstigt, men... Jag har räknat ut så många gånger så att det kommer 37 gånger 50 kommer automatiskt. Det är 850. Alltså kommer 37 gånger 2 automatiskt så blir det 74. Alltså tar jag 1805 plus 74. Då blir det 1924. Och sen delar jag det med 6. Och om jag tar typ 1924 på 6. Då kan jag gissa mig fram till att 6 gånger 300 är 1800. Och sen så har vi 224 kvar. Så tar vi 124 på 6. Och då kan jag komma fram direkt till att det är 20,6666. Så jag plussar det med 300. För 320,6666. Men man säger typ, när jag gör uträkningarna så använder jag faktiskt inte den metoden. Det kommer bara. Alltså liksom, jag vet metoden som jag använder. Men jag behöver inte göra det, för det kommer bara svaren direkt. Jag kollar bara ner och sen så börjar jag typ sifforformat och då är det svaret. Det är lite gissning också, man måste gissa sig fram till vilka siffror det är. Ibland blir det fel, men oftast blir det. Hur ofta blir det fel då? Ja, alltså det var ganska... men jag tänker typ... kanske... Jag får inte oftast fel, så kanske varje 20 gånger. När insåg du att du var så här bra på matte? Det var säkert när jag var ungefär 3... kanske för tidigt. Men typ 4-5. Och sen så... Det var inte då jag insåg att det var bra direkt, men det var då jag började göra matte. Mina föräldrar och familj brukade fråga mig mattefrågor. Så jag blev väldigt snabbt intresserad av matten och kunde räkna ut väldigt snabbt. De var också faktiskt väldigt informerade, för jag kunde räkna ut väldigt snabbt. Och sen så tränade jag mer avancerade saker och blev bara bättre och bättre. Sen så märkte jag att det inte resten av människor kan inte bara räkna ut sådär. Så. Och så det var faktiskt, jag hade en talangshow, kallas talangjakt i skolan. Då visade den hur snabbt jag kunde räkna ut. Och då var det chock. Liksom. Ingen förstod hur jag kunde räkna ut så snabbt. Men jag sa att jag gjorde det på min egna sätt. Så jag tror matteläraren blev lite arg. Han blev lite avundsjuk. Vad säger dina mattelärare om att du är så här? Nej, men alltså. De förstår inte riktigt det. Men jag säger bara till dem. Att liksom. Gör på din egna sätt. Typ, din egna metod. För det, man kan fråga andra hur de, liksom, om du ser en minnesmästare så kan de se 100%
smalare fingret. Du kan inte bara fråga dem hur du gör, förvänta att kunna direkt veta vad man gör. För det kanske inte funkar för dig. Det funkar inte för mig i alla fall, för deras uppgift. Du måste bara hitta din egen sätt. För du måste ju vara bättre än dina mattelärare på matte. Ja. Jag tror inte de vill göra så. Matte är ett sånt ämne som många tycker är kämpigt ibland. Och därför passade Myter 24 på att fråga mattesnillet Samet om hans bästa tips inför matteprovet. Hur pluggar man på bästa sätt? Och vilka vanliga misstag finns det? Vad har du för tips till dem som vill bli bättre på matte? Alltså, det första jag skulle tipsa är att försöka liksom vara optimistisk mot det. Lite tricka hjärnan för att tycka att det är roligt. För du kan inte göra något som du inte tycker är roligt. Det går inte. Så om du vill bli bättre på det, alltså att vilja bli bättre på något är redan en bra grej. För då vet man att du, liksom, man är motiverad till det. Så vad jag skulle säga främst är att liksom, om du inte förstår vad läraren försöker säga eller vad du ska göra i lektionen, gör det bara på din egen sätt. Det var det jag gjorde. Alltså bara gå hem, försök hitta ett eget sätt att göra det. Inför ett matteprov då till exempel, ja. Vad är det viktigaste att tänka på, tycker du? Inför... Ja, alltså det viktigaste är säkert alltså inte låta nerverna förstöra helt grejen, liksom att bara försöka vara lugn. Det är såklart också lite bra att vara kanske nervös, för då det är inte bra liksom, det är inte bra sign om du inte stressar alls. Då är det lite bra. Det kan vara något fel då. Du ska vara lite nervös, men det främsta del du behöver inte plugga extremt mycket. Det är du behöver plugga i grunderna, liksom, du förstår det. Alltså, du kan förstå saker på grundnivå, E-nivå typ. Men fortfarande på A, det tror jag man kan. För att om man kan grunderna, så det är A-nivå och avancerat nivå är bara liksom steg, flera steg. Men samma saker. Så det är bara att ta hur mycket tid det tar. Och tiden är en stor problem. Så om du inte har mycket tid, då skulle jag säkert tipsa att bara försöka vara väldigt säker på grunderna. För då kommer du kunna göra snabbt. Och sen kunna fokusera på de svåra frågorna. Jag skulle säga främsta del, fokusera på så för matteprov, främsta del, fokusera på enkelt och enkla sakerna först. Få det över. Och sen jobba väldigt mycket på att avancera. Så tror jag. Oftast så får man bra resultat då.